Ja, välkommen tillbaka till Dead Space 3. Det är jag, Smutsen, som spelar och vi är här vid the workbench. Och jag håller ju, är lite ringrostig som sagt, jag förklarade det i förra avsnittet, men vi ska köra vidare här. Och vi ska helt enkelt bara in här. Jag tror inte vi låste upp någonting märkvärdigt här, nej. Knata på. Open. Sen laddar vi för att vara beredd på om det rusar in någonting. Såg ett par skåp här till höger, vi börjar med det. Ja, ammoklips, det är bra. Vi köpte, vi tillverkar lite ammoklips, vi tillverkar lite medpacks och sånt där skit. Och innan det här så kollade jag hur man använder ration seal. Så det jag såg är ju att man främst kan köpa material för då kanske göra de här ammo-grejer. Fan, får jag knappt kuta ut härifrån? Åh, så stänger den jävla dörrfan också när jag ska kuta ut. Bort med er jävla bästar! Så, nu flöjer jag runt här. Fan! Det var nog tur att jag dog där. Jag hade ingen koll på läget. Fy fan vad... Okej, det var en saver. Fan, jag hade ingen koll på läget. Jag blev helt pinpointad och jag tänkte okej, jag måste ut och ta en ny position, så kom det kaos. Åh, för fan vad ringrostig det är. För i helvete, det är den som får skämmas. B är hälsa. Den här slår jag med, den stampar jag med. X, jag laddar om. Y är det här statiskt. Fan. Det är brutalt dåligt. Åh, men fan kom den till, nu kommer de in. Jag backar bak för att försöka hinna stänga den jävla porten. Slå ihjäl den, fan. Jag vill bara ut härifrån. Aha, nej. Men shit vad knepigt, okej, ja, det känns som att jag inte ska backa in där nu. För helvete, jag har dött två gånger, det här är en skam. Det märks att jag inte spelat det här på ett tag. Det tar ju ett tag innan man kommer in i det här flowet i spelet, så... ja. Så, där. Nej. Men... jag vill ju inte in, jag vill ut! Så fan, ladda om för helvete, så! Men vad fan, helvete, jag skulle precis heala också. Ta bort den, det är bästa. Quick time av, vi kan till fan arm, fan vad jag håller med. Springer vi runt. Så, back. Nej, det var inte alla. Jävlar vad många. Fan, det måste ju finnas något bättre sätt att ta hand om dem här. Vad fan kom den till från andra hållet? Då måste vi ladda om här. Hur många är de egentligen? Så. Nu börjar lugna ner sig lite. För i helvete vad problem jag har med de här små grejerna alltså. Stasis, jag vill egentligen bara ha health pack, för jag lär ju ha använt typ alla. Men vi har några kvar. Ljus. Jag använder de där två små, det var ju inte tillräckligt på långa vägar. För i helvete vad brutalt dåligt.
Ammo. Small. Ja, här var det ju... Här var det något mer. Scrap metal. Alien artifacts. Medpacks. Schysst. Stasis pack. Jag hör att det är finns någon loot här inne med min scavenger bot. Semiconductor. Stasis pack. Semiconductor. Det känns som att jag ska tillbaka till workbench. Nu fick vi upp... Ah, där var det någonting som flashade. Ammoklipp. Nu kanske har allting. Där är den som ska in i hålet i väggen där borta. Mer ammoklipp. Jag bara kollar runt för säkerhets skull. Så. Jag har ju... Där är den. Så jag väntar ju bara på... Här. Var tydligen ett bra läge att släppa lösan. Yes, 24. Då kollar vi den här då. Play. Dr. Earl Serrano, status update. It appears that all the specimen features that are quite surprising. You. You are skin black. Quite improbable for a frozen wasteland. Unless it was not always frozen. I now believe this planet was once a vast liquid ocean. And that a single... sudden event caused a flash freeze, trapping everything in the ice. Jag hoppas vi inte att kaos byter ut. För då skulle jag kanske i hela tiden... Det blev inte det i förra. Den här dörren låstes inte upp. Jag trodde att den nästan skulle göra det. Men det var en annan. Vi fortsätter vidare. Uff. Ja, min scavenger bot fan. Jag ska inte skita nu med. Kolla läget här lite snabbt bara. Bot databas. Mission geology. One of the Rosetta samples located in geology sector of this facility. Okej. Okay. Ja, jag går och funderar på om man... Självklart så var jag inte med på vad fan? Ja, jag är dålig på kontrollen. Jag stasar den där. Fan. Jag skjuter ju det bästa. För i helvete, han... När jag väl öppnar en dörr, då är jag fan inte beredd med vapnet som jag alltid annars är. Fan, jag är brutalt besviken på mig själv. Nu vill vi ha lite mer loot här. Det var bara en jävla kroppsdel. Nu känns det ju som att jag definitivt måste gå tillbaka till min workbench där, för jag... det var någonting här. Jag har ju typ ingen hälsa, jag har ju typ taskig ammo. Kolla själv, vi har ju typ... Ja. Vi kutar tillbaka, vi ska göra lite mer hälsa. Jag spelar safe här. Jag vet hur det är, hitta lite annat skit här. Det var inte så jättelångt det började gå i alla fall. För det är ju genom den här dörren bara. Sen är vi tillbaka i workbenchen. Hoppas det inte kommit massa mobs här nu bara. Då blir jag lack. Nej, skönt. Åh, skönt! Så! Beginning to scan, whatever. Craft. Vi konstruktar två som vi har och sen kör vi... Så någonting. Nu känns det som att jag ska använda en... in i hälsa här. Nu är vi safe igen. Nu är vi safe för stunden, yes! För fan vad brutalt dåligt. Jag ber om ursäkt över mitt dåliga spelande, men det är... tar sig, sa flickan.
Och nu är nu alltid, jag brukar alltid öppna och sen brukar jag alltid sikta. Den här gången gjorde jag inte det. Självklart stod det fullt med monster. Tungsten är bra. Bara ge mig mer, man tar ammoklipp, det är också bra. Så. Så, hiss. Okej. Okay. Progress saving, det är skönt. Då slipper vi spela om den där skiten om jag skulle dö. För helvete! Jag trodde inte det skulle vara så här jävla knepigt att komma tillbaka in i Dead Space 3-världen, liksom. Clark is down there somewhere. Keep scanning. Danik's gunships are patrolling the area. Oh god, don't let them see you. Okej. Okay. Jag ska inte bli sedd. Oh, wow, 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 wow. Nej, jag ska uppåt. Nu kommer snart massa bästar och det här, Beris. Vart är skeppet då? Tog du bara vägen? Är det bara kuta eller? Ja, det där var jävligt dåligt gjort av mig, men... Sak jag lärt... Ja, ja. Det var bara armen som flög av. En sak som jag lärt mig är att man ska alltid trampa sönder alla jävla lik man kommer över. Från där kommer jag börja leva. Jag kommer garanterat springa förbi här någon gång. Jag fick ett litet small medpack som jag använde för att boosta upp, för den ger så jävla lite hälsa. Ja, trampa ut sönder den här då. Ja. Mer ammo, det är bra. Det lär behövas. In progress! Come on! Okej, upp för backen där. Okej, vi alla såg att det stod en lirare där som stack till vänster. Vem fan ska dö? Ja, vi ska ju åt det hållet han stack åt också, självklart. Nu hör vi ju. Men när man hör det här, brum, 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 då är det bara skicka ut skäven bort och börja kolla. Så. Yes, fuckers! Ska inte skjuta mot mig! Ska du dö av den jävla näck... Oh du, den där jävla näcknorfen var ju snabb som helst. Det där lät ju skitkonstigt. Hoppas det inte fler sådana där galningar. Du var ju hypersnabb. Stasis back. Seeker rifle, trevligt. Men den är bra eller inte. Run away! Vad många! Men vad fan! För i helvete, säger jag bara. Det, jag använder B en gång till. Helvete, vad dåligt igår. Fan vad... Jag hade en känsla när jag spelade spelet att spelet ändå var hyfsat överkomligt lätt, skulle jag inte säga. Men att på något sätt när jag kom upp hit ovanför det här berget, att det liksom svårighetsgraden blev mycket markant högre. Där var den. Det är liksom bara min upplevelse.
Det känns som att det borde snart bli helt enkelt att börja rusa förbi en massa fiender bara. Speciellt när man är på så här lite mer öppna ytor, då är det typ bara kuta förbi dem in i nästa dörr, stå och vänta tills den öppnar sig och så skit. För i den här takten så kommer jag använda slut all mina jävla health och all min ammo, med tanke på att det lär ju vara ett par bossar till minst i det här spelet. Och nu är vi tillbaka här. Nu ska vi dit. Ja, en workbench, den kan vi fylla på med material. Ja, här kommer nytt skit. Bra, scrap metal. Det var ju här vi gick ner förut. Här kan vi ju kolla kiosken här. Upgrade region är någonting vi kan uppgradera. Hit points air, det känns inte så mycket armor. Då behöver vi ha, ja men fan, det är väl. Jag ska kolla, stasi. Energy. Duration. Transducer. Vad har vi? Kinesis. Increased damage of kinesis impalement per 20%. This will upgrade your range by 2 points. Jag vet inte vad som är. Stasis. Det här har vi rigg. Och då är det väl armor som är intressanta, men då behöver vi köpa. Vi avvaktar med det. Vi ser till att göra det här först, kolla att det här är okej. Bench construction. Åh, en skaven bort. Ska vi kolla hur många ration seals vi har då? Jag lärde mig hur man gör. Man ska ju in här. Och när man är här, då ska man trycka på Y. Och så ska man connecta till EA servers skit. Och så kommer det upp och då finns det ju resurspaket här att köpa. Jag tror att det är de enda som går då med ration seal. Så då har vi ett för 60. Episkt vapen och resurspaket. Slutfasen och i det episka vapen och resurspaket. Varje paket innehåller garanterat 2 MKV superladdade vapendel med 5% chans på en tredje bonusdel. MKV delar en speciell lack och inbyggd egenskapsuppgradering. Det här paketet innehåller en följande resurser. Tungsten, semiconductor, scrap metal. Och eftersom jag har nu 2 eller 60 ration seal, så att purchase it with ration shields. För helvete. Att de har gjort mikrotransaktioner så här, det är ju bara sorgligt. Continue. Så kan vi kolla vapen här då. För nu har jag typ 5 ration shields, så det är ingenting. New! Ja, vi kollar den där då. Military frame. Damage, då klipp. Där gick det också ner speed, telemetry spikes. Tesla core, här den kändes helt okej. Lowra, där hade vi en Tesla core. Lower two, ska vi kolla. Damage, plasma core. Nej, vi vill ha hög damage på nedre, eller mer damage på nedre, ja. Frame, heavy frame. Compact standard frame, var ju bara skräp det där. Klipp. Hammonds heavy frame. Upper circuits 3, lower circuits NA. Det var ju tråkigt. A default tip. Creates a double semi-automatic rifle. Där var damage. Speeden var långsam. Damage har vi där ner till. Så vi vill ha damage clip. Speeden gick ner lite. Men jag tror jag ändå tar. Vi modifierar lite. Får vi ett högre clip. Speeden ökar. Produce an electrified bolas cutter. Jag tror vi har det där. Stasis coating. MKV. Här hade vi MKV support. Increase weapon damage for self and partner. Och där har vi prevent user from taking splash damage from explosive weapons. Hur den är så ökar ju klippet på vapnen, så att vi kör den. Jag tror inte vi hade någon direkt damage, så har vi uppgraderat lite. Modifierar vi. Och så ska vi hoppa ut här och sen ska vi kolla craft. Så, vi har tungsten bar, allting. Tar en till, så.
Nu känns det som att vi hade... Vi har ammo, vi har lite hälsa, bra. Nej, just det, vi springer med LV här. Ska vi kolla här om jag får få någon råd att uppgradera mer armor. Upgrade rig. Jajamensan, vi fick massa semikondukter som jag hade för med det. Det är inget problem. Construct upgrade. Yes. Så nu kan vi inte uppgradera min rig så mycket. Luft fokuserar inte alls på, för vi har ju gott om luft och det. Så om det skulle bli att vi är mycket i luften, då får vi vara där ute. Stasis då. Duration, recharge. Ja. Duration tar mycket transducer. Vi får kolla här. Här har vi också mycket transducer. Den där. Numbers of shot by one. Kinesis range kostade nästan i typ ingenting. Och så kollar vi här. Här kostar det lite mer transducer. Resource. Increased damage of impalement. Jag använder inte det så mycket, men vi uppgraderar en till, för att det skadar väl nog aldrig. Så jag har aldrig gillat när lik ligger så här, speciellt inte när det kommer där såna där jävlarna var. Invite friend to play optional co-op mission. I helvete heller. Då kollar vi. Okej, det är dit vi ska. Inga att göra åt. Det hissar ut. Men grymt, då är det lite lugnt. Workbenchen här. Jag säger tack för att ni tittar, och så syns vi i kommande Dead Space 3-avsnitt. Game on!